Var indragandes med en jävel medan du kommer... Jaha, det var du som kom indragen. Hur skriver man i chatten? Du klickar fram den sådär och sen så trycker du på trekant. Seriously? Nu jävlar ska jag få se på gameplay. Hur fan fort den så var det? Han måste vara dödfan nu alltså.